Då ska vi se. Den här funktionen, den beskriver hur många meter lina har kvar till mål när hon har sprungit x varv i en löparbana. Och från början då har hon ju inte sprungit några varv alls. Så då har vi resultatet 5000. Och när hon har kommit i mål, då har hon ju 0 meter kvar. Så att hur många meter springer lina? Ja, hon springer ju de här 5000 meterna. Så svar. Hon springer 5000 meter.